Välsignelse från ovan, Gud välsigna dig. Genom livets alla skiften vill han bära dig. I allting som du möter går han nära dig. Med välsignelse från ovan, Gud välsigna. Varmt välkomna till gudstjänsten idag. Vi ska få lyssna till Håkan som predikar. Och ämnet är, vad innebär det att leva under Guds välsignelse? Det ska bli härligt att få lyssna till dig, Håkan. Och så ska vi få musiken och sången ska vi få genom ekumeniska orkestern. Idag förstärkt med Åsa Gunnarsson. Särskilt välkommen Åsa. Roligt att se dig här. Känn er varmt välkomna. Jag vill läsa ett bibelord. Birgitta Liljenström heter jag. Jag läser en vers ifrån Efesebrevet, det första kapitlet, en välkänd vers. Välsignad är vår Herre Jesus Kristus, Gud och Fader, som i Kristus har välsignat oss med all andlig välsignelse från den himmelska världen, i Kristus. All den himmelska världens andliga välsignelse. Det får vi räkna med idag i gudstjänsten. Och vi ber att Gud vill vara med oss idag. Tack Jesus för att när vi samlas i ditt namn, då är du här. Tack för att du är tillsammans med oss den här dagen, Herre. Tack att vi får räkna med dig. Tack att vi får räkna med din välsignelse. Jag vill tacka och prisa dig, Jesus Kristus. Tack för det du har gjort. Tack för att det är i dig som vi får uppleva välsignelse. Tack Jesus. Välsigna var och en som är här. Och låt oss få sitta med öppna hjärtan och ta emot det som du vill säga oss idag. Kära Jesus, tack för din nåd. Då får vi lyssna till ett musikstycke från början och sen ska vi sjunga en sång tillsammans, en vänlig grönskas rika dräkt. Det är ju mors dag idag. Ska vi göra så här att alla män reser sig upp? Och så sjunger vi. Mor, lilla mor, vem är väl som du? Ingen i hela världen. Ska vi ta den? Mor, lilla mor, vem är väl som du? Ingen i hela världen. Var det bara jag som kunde den? Ja, vi tar den en gång till då. Mor, lilla mor, vem är väl som du? Ingen i hela världen. Grattis alla mödrar. Nu får Arne ta vid. Ja, vi ska börja med att spela ett stycke som heter Lovsång. Och det är skrivet utav Algot Hed. Och det är ett musikstycke som vi brukade spela väldigt mycket på 50-talet faktiskt. Så långt tillbaka i tiden. I Kalmar i Philadelphia där. Det var några stråkmusiker där och vi brukade spela det där stycket. Någon gång ibland så där. Och nu får vi lyssna till det.
Då ska vi snart få lyssna på Max och Maja. Vad de har för spännande att berätta idag. När det blir torsdag den här veckan så har vi dagledig träff. Och alla är välkomna. Det ska bli intressant att lyssna till någon. Ska intervjuas av Kerstin Åveling. Välkomna till klockan 14 på torsdag. Sen söndagen som kommer så är gudstjänst som vanligt också. Klockan 10. Max och Maja. Nej. Max och Maja har bestämt sig för att inte vara med idag. Okej. De är hemma och firar mamma, förstår jag. Det är mors dag. Ja, men då fortsätter vi med andra inslag i gudstjänsten. Då ska vi sjunga tillsammans. Var dag är en sällsam gåva. Det är sång nummer 180 i sångboken. Och efter det så får vi lyssna till ännu ett musikstycke. Och Arne får presentera det. Det har med dagens tema att göra. Då sjunger vi tillsammans. Var dag är en sällsam gåva. Ja, jag har fått några arrangemang av en musiker i Nyköping. De brukade arrangera ganska många andliga sånger. Och vi spelade mycket tillsammans. Det här är ett av de arrangemangen. Gör mig till välsignelse. Thank you.
Nu får vi lyssna till predikan. Och efter predikan ska vi sjunga en sång tillsammans och ta upp dagens kollekt också. Herre, tack för att vi får stanna upp en stund inför ditt ord. Du har alltid någonting för oss. Och jag ber dig, Herre, att det är ditt ord som får vara i centrum. Och att du möter oss där vi bäst behöver det. Amen. Ja, står vi här igen. Och den här gången kan jag möjligen ha tagit mig vatten över huvudet. Vi får se. Jag är ju lekmannapredikant, kan man väl säga. Så även om jag älskar att umgås med Bibeln och emellanåt får de här utmaningarna och ingivelserna, får man väl säga också då, så kan man emellanåt fundera på, har jag gjort bort mig nu? Välsignelse, det är ett av de här så kallade stororden. Jag vet inte hur välbevandrade ni är i svensk litteratur, men det finns några av våra nationalförfattare som använder det där begreppet, stororden. Ord som i sig själva innehåller så mycket så det kan vara svårt att omfatta. Och man kan behöva en livstid nästan för att borra och komma på djupet. Och varför ska jag tala om välsignelse då? Jo, dels därför att jag blev ombedd att hålla en predikan på temat vad innebär det att? Och till en början när det här slog mig så kunde jag inte riktigt få in det här med välsignelse i den rubriken. Men så blev det så här. Vad innebär det att leva under Guds välsignelse? Och vi får se. Jag kommer att använda mig av en del ord och sånt här som kanske är lite knepiga. Vi får prata efteråt om det är något ni fortsatt funderar på. Jag tänker att det här kan vara en typ av inledning eller en liten ögonöppnare. Och jag tänkte jag skulle börja med att försöka definiera ordet välsignelse. Och då vill jag först, Anders, om du kan hjälpa mig med det, lägga upp den där bilden med jordgloben i mitten. Ni såg den lite i bakgrunden där när vi sjöng någon sång. Du får ursäkta, det här är en lekmans teckning. Så. Jag hoppas ni förstår. Det är en person som tittar. Och i det här fallet så är det hur man ser Bibeln utifrån omständigheterna i världen. Och jag vill att ni har det i bakhuvudet när jag läser vad det står i Wikipedia om ordet välsignelse. En välsignelse är en formel uttalad över någon eller något för att förmedla välgång och lycka och är motsatsen till en förbannelse. I Gamla testamentet framställs välsignelsen som något konkret, som i patriarkberättelserna i första Mosebok överlämnas från far till son som tryggar släktens fortbestånd. En särskild välsignelse ingick i tempelritualen i Jerusalem, den så kallade aronitiska välsignelsen. I synagogan uttalades välsignelsen av de närvarande män som är av prästlig släkt. Allmänt kan annars sägas att en stor del av den judiska gudstjänsten består av välsignelser eller tacksägelser
över vad Gud har skapat. I kristen gudstjänst är det vanligt att avsluta med en välsignelse. Särskilt i mer traditionella samhällen, till exempel bland judar eller kristna, har det varit vanligt att uttala välsignelser i olika vardagliga situationer, till exempel i bruket att be Gud välsigna maten. Det var världens sätt att se på välsignelse. Nu går vi till illustrerat bibellexikon. Det är, kan man säga, predikanternas uppslagsverk för att få hjälp med grundtextens beskrivning av vad ordet säger. Där läser vi: ordet välsignelse betecknar i Bibeln en central livsrealitet som positivt ger uttryck för skaparens nåd och godhet i förhållande till sin skapelse. Välsignelsens verklighet rymmer vad Gud ger och gör i sin kärlek och allmakt. Välsignelse blir därför ett omfattande begrepp som både andligt och materiellt sett innehåller det lyckliga resultatet av Guds aktiva välvilja mot människor. Guds välsignelse är motsatsen till Guds förbannelse. Ja, många ord blir det. Det fanns en sak som var likadan i de här beskrivningarna. Och det var att en välsignelse är motsatsen till en förbannelse. Det här, för dig som läser Bibeln, vet du förekommer i olika sammanhang. Jesus välsignar, men han förbannar också. Ett fikonträd, till exempel. Och det där är en märklig händelse. Vi ska inte fastna där, men bara för att illustrera att det förekommer både och. Men de är varandras raka motsatser. Och vi kommer in på det lite grann när vi ska försöka förstå det här med att leva i eller under Guds välsignelse. Alltså, med världens ögon, en formel. Formler används ju i väldigt olika sammanhang. Och jag vill ju hävda att välsignelse är inte bara någonting som man uttalar för att få någonting att hända. Det är mera ett pågående, skulle man kunna säga. Och man skulle kunna säga så här med några färre ord från det bibliska perspektivet. Du kan byta bild, Anders. Då blir det så här att när man tittar på världen genom ordet, då får vi det rätta perspektivet. Och det kommer ni förstå lite längre fram i predikan, att det blir ganska avgörande hur vi väljer att se på saker. Livsbetingelsen för en troende, ett pågående som vi får vara i. Det är Bibelns perspektiv på välsignelse. En livsbetingelse, det är något ganska viktigt. Utan det, inget liv. Tittar man på skapelsen så finns det några olika förutsättningar för att liv ska kunna uppstå, enligt vetenskapen. Men allt behöver ju inte stå i motsats till vetenskapen, bara för att vi ser det genom Guds ord. Men en livsbetingelse för en troende, det är Guds välsignelse. Välsignelsen är starkt kopplad till det som är
beskrivet i Bibeln som Guds shalom. Ännu ett ord. Men innebörden i det ordet är frid och den ursprungligt menade harmonin mellan Gud och människa. Alltså, när Gud välsignar människan i Bibelns första bok och säger att du ska föröka dig, du ska förvalta den här skapelsen på mitt uppdrag, då uttalar Gud en välsignelse över människan. Den här välsignelsen, den bryts i samband med det vi kallar syndafallet, när människan väljer en annan väg. När du tog emot Jesus som din frälsare, då öppnades kranen för Guds välsignelse igen. Den som varit stängd på grund av den förbannelse som vilar över människan sedan syndafallet. Då hade vi dem där igen, välsignelsen och förbannelsen. När Adam och Eva gjorde sitt val stängde de av välsignelserna så som de var tänkta från början. Genom det Jesus gjorde på korset så har vi tillgång till det ursprungliga välsignade livet med Gud. Birgitta läste ett bibelställe här som jag ska återvända till. Och det var ifrån andra... Du läste från Efesierbrevet. Och jag läser ifrån andra Korinthierbrevet. Det 13:e kapitlet. Vers 13 och 14 tror jag det. Ska vi ta fram Bibeln också. Jag har flera biblar idag. Där. Där. Och där. Här uttalar Paulus en välsignelse över korintierna. Han säger så här: nåd från Herren Jesus Kristus, kärlek från Gud och den heliga andes gemenskap åt er alla. Jag bryter ut ner det här i några satser. Det finns tre områden. Han talar om nåd. Nåd från Herren Jesus Kristus. Av nåd är vi frälsta genom tron. En Guds gåva är det. Det är alltså inget vi kan göra oss förtjänta av. Och så säger han kärlek från Gud. Vi ska få äga denna kärlek som ett resultat av Kristi återlösningsverk. Nu är det mycket sådana här konstiga ord. Återlösningsverk. Jesus Kristus stod på korset för våra synder. Vi får en möjlighet att välja igen. Precis som Adam och Eva valde en väg så har vi möjlighet att välja igen. Gud visade sin kärlek mot oss genom att han i Kristus försonade världen med sig själv för att vi skulle få evigt liv. Och så det tredje då. Den helige andes gemenskap åt er alla. Det syftar på Kristi återlösningsverk som även ger oss delaktighet i det nya liv som ges genom anden. Alltså, nu är vi inte längre gamla skapelser i synd, utan vi är nya skapelser
står det. Av nåd. När vi tar emot Jesus. Och när vi tar emot Jesus, då flyttar den helige ande in i våra liv. För att vara nära hela tiden. Och där öppnas den där kranen, välsignelsekranen. Då är vi i Guds välsignelse. Vi är alltså tillbaka där allting började, kan man säga. I ett välsignat tillstånd. Nu kommer vi till det som Birgitta läste. Där är det Paulus igen. Han var ju kanske en av de mest pålästa i bland apostlarna. Så även om han inte hade vandrat med Jesus som lärjunge och följt honom varje dag, så med hans väldigt radikala omvändelse och den långa utbildning han hade fått teologiskt, så är han väl den som skriver det mesta och försöker förklara för framförallt de hedna kristna, alltså oss, hur det hänger ihop, hur det funkar. Det här som det judiska folket hade med sig med modersmjölken och som för oss är gibberish. Det jobbar Paulus hela tiden med att förklara. Och då säger han så här: välsignad är vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader. Han skickar alltså tillbaka. Eller man skulle kunna säga att han lovprisar Gud. Precis så som vi ska göra. Som i Kristus har välsignat oss. I Kristus, när vi tar emot honom, så äger vi all den himmelska världens välsignelser. Andliga välsignelser. Får inte missa det där. Men en liten parentes. Det är lätt för oss att tänka, ja, men där det hör den andliga världen till. Och framförallt för oss i Sverige, eller Norden kan man säga, med våran jantelag, så har vi lite svårt att vara stolta över sånt som Gud har gett oss. Jag menar inte att vi ska skryta, men vi behöver inte be om ursäkt. När Gud har gett dig en gåva, använd den och tacka honom för den. För den är där av en anledning. Och det är för att bringa välsignelse till församlingen och vidare till världen runt omkring. Och den finns där för att människor utanför vår gemenskap ska bli sugna på, om jag använder ett sådant uttryck, att bli delaktiga i gemenskapen. Bli nyfikna på Guds rike. All den himmelska världens andliga välsignelser. En anledning till, och nu kommer det, att jag valde att tala om välsignelse idag. Det är att jag uppfattar det som att vi missbrukar begreppet något. Vi ber ofta Gud välsigna oss och det vi företar oss. Vi är ju redan välsignade. Och ska ge som gåva det vi har fått som gåva. Alltså vi ska tacka och lova Gud. Välsigna honom om du vill. Och välsigna andra. Även våra fiender, står det. Tillbaka till biblisk uppslagsbok. För en troende gäller den nya lagen. Det är kallade att välsigna även de som förbannar dem. Och de får i sin tur inte förbanna någon. Domen ligger hos Herren. Och det här är naturligtvis för en människa en jättesvår sak. Det klarar vi inte i egen kraft. Att leva upp till det här.
vi kan bli bättre på det och vi kan bli mer lika honom i hur han agerade, Jesus alltså, genom den heliga andes hjälp. Men då måste vi försätta oss i den situationen. Vi måste göra oss beroende av honom. Välsignelserna finns där. Och jag pratade om det här med jantelagen och de bitarna. Jag tror inte att det bara... Jag tycker att jag får stöd för det när jag läser i Bibeln. Att det handlar inte bara om andliga värden. Utan det får också en praktisk konsekvens i våra liv. Ju närmare Jesus vi kommer och ju mer vi strävar efter att bli lika honom, så minskar vårt intresse för det som världen värderar och lyfter fram som framgång. Och så har Gud sagt att jag ska vara med er alla dagar, och på ett annat ställe, ingenting ska fattas er. Alltså, det handlar om vår sinnesinställning. Och där är brottningskampen, tror jag, för oss. Vi måste i stort sett varje dag lägga vårt liv i Guds hand. Det här är inte något nytt. Men det är så det fungerar. Vi är världsmästare på att använda de här gåvorna som Gud har gett oss för att klara saker på egen hand. Och så blir vi ganska nöjda när vi gör det. Och vi tackar ju kanske Gud för att det gick vägen. Men det var inte det som var tanken. Tanken var ju inte att sätta fokus på mig och mitt, utan att sätta fokus på Jesus. Och genom att använda våra gåvor på det sättet så att människor får syn på honom, då kommer välsignelserna över oss också. Nu tillbaka till det praktiska då. Jag antar att det är några av er som har sett ett tv-program som heter Sveriges mästerkock någon gång. Har ni inte det så ska jag förklara vad jag tänker. De tävlande i det här programmet, de får tillgång till ett skafferi. Ett fantastiskt skafferi. Det finns allt man kan tänka sig av kulinariska godsaker. Men det är bara tillgängligt för de tävlande om de hämtar ut det som finns där. De kan ju stå i sitt kök och försöka laga någonting, men går de inte in i skafferiet och hämtar, så har de inget att laga utav. Jag vet att sådana här bilder haltar. Men det är lite så där med Guds välsignelser också. Det finns en bild som väldigt tydligt beskriver det. Och som kan vara, tänker jag, en liten tankeställare för oss. Jesus, han ger oss en liknelse som handlar om den förlorade sonen. Och när vi läser den och när vi återger den, så är det ofta med ett väldigt fokus på just den sonen som går hemifrån. Men det finns en son till. Den hemmavarande. Och det skrivs lite grann där när brorsan kommer hem om att han blir sur. Han blir rent av bitter på pappa. För att han ger så mycket mer utav sitt till sonen som kommer hem. Missunnsamhet. Men fadern säger till honom att du är ju alltid hos mig. Här, allt mitt är ditt. Det finns det du behöver. Och jag tror att det är en påminnelse till oss om att vi äger det vi behöver i Kristus. Han hade säkert lite fel i sin inställning, för han trodde inte att han kunde ta ut utav det som var det gemensamma. Och då blir han bitter och missunnsam. Vi behöver gå in i skafferiet
Vi behöver pröva genom att ge upp det vi har, våra egna förmågor, och försätta oss i en situation där vi gör oss beroende av Guds välsignelse. Få ett förändrat fokus. Och till slut, vi lever i ett hörn av världen där vi är så nära en paradisisk tillvaro man kan komma här på jorden. Om man tittar på hur det ser ut i omgivningarna runt omkring. Det är lätt att förskräckas över allt som händer och förfasa sig över det som pågår. Det må vara miljöförstörelse eller krig och oroligheter. Men här är vi välsignade och har fått vara det under väldigt lång tid. Nu sa jag det där ordet igen, välsignade. Alltså, ni förstår kanske lite vad jag menar. Vi har fått uppleva beskydd ifrån Herren. Det är inte så att det har saknats oro i omvärlden under tider som har gått. Och jag vet inte om det är värre nu än vad det har varit förut. Vi håller på och läser en bok som min farfar skrev en gång för länge sedan. Där han bland annat berättar om saker som skedde under 50-talet. Böneväckelse och så här. Tittar man från världens perspektiv så tror jag Sverige upplevde ett stort hot utifrån efter andra världskriget. Då samlades de troende och bad. Och det gjorde skillnad. Vi lever i välsignelserna av den böneväckelsen. Så här kan vi göra skillnad som troende i våra egna liv, men också i det större sammanhanget. Och jag tror att för att vi fullt ut ska förstå vad vi äger i frälsningen och att vi är välsignade och inte behöver be om det annat än för andras skull, så får vi jobba med det här. Nu har jag satt en boll i rullning och jag tänker att vi får fortsätta utforska det här. Och inte bara teoretiskt då, jag tänker praktiskt. Tänk på det i din bön, för det var där någonstans det här lilla fröet såddes i min hjärna. När jag fick till mig att du ska tala om välsignelse. Och det är just att vi inte vänder åt fel håll. För då får du inte ut något av den. Den måste vändas ifrån dig själv. Så när vi avslutar gudstjänsten, jag vet inte om du har tänkt så, men ber om välsignelse, så gör vi det för andra och för varandra. Men inte för oss själva, för vi lever redan i välsignelsen. Amen. Tack Herre för ditt ord. Tack för att du kommer till oss genom orden. Och jag ber Herre att du ska låta det som är sagt få landa i öppna hjärtan. Att sår ett frö som när det vattnas får gro och bli fruktbärande. Herre, ditt ord återvänder aldrig fåfängt. Och vi vet att om vi hänger oss åt dig, då får vi uppleva saker som vi inte kunde föreställa oss i vår vildaste fantasi. Tack för nåden, kärleken, frälsningen och alla dina välsignelser. I Jesu namn. Amen.
Tack Håkan för det du har gett oss. Det är mycket som vi får gömma och begrunda, som det står i Guds ord, i våra hjärtan, och låta det få bära frukt. Vi ska strax avsluta den här gudstjänsten, och det ska vi göra på det sätt som vi brukar, att vi inbjuder till förbön. Och det som Håkan har predikat om, att få välsignelse som i sin tur gör att människor kan få möta det som vi har fått. Att vi får ge ut av det som Gud ger oss. Vi ska sjunga en sång. En sång som jag tycker mycket om och som är en bönesång. Jag behöver dig, Jesus. Din förlåtande nåd. Jag ber om din kraft, om rening och frälsning. Möt mig, Jesus, just nu. Och när vi sjunger den sången så ska vi uppbära dagens kollekt som går till församlingskassan. Men vi kan titta på sångens text och låta den bönen få bli vår bön. Vi behöver Jesus, och det är det som den stora välsignelsen som vi får ta emot, den ifrån den andliga världen, ifrån det som Jesus har gjort för oss. Och så får vi bära det vidare. Gud välsigne var och en för den gåva som ni ger till församlingen. Jag ber dig, Herre, att du ska välsigna det som vi bär fram till dig, Herre. Tack för att du vill hjälpa oss att förvalta det på rätt sätt. Och låt det få komma ut som en välsignelse till människor i vår stad och i vår värld. Herre, vi ber dig. Tack Jesus. Amen. Då sjunger vi den här sången. Hur var det? Ska vi ta den till pianot? Tack. Och sen när vi har sjungit den sången så kom gärna. Och om du känner jag behöver förbön, jag behöver få mer välsignelse i mitt liv för det behov som finns runt omkring. Thank you.
Herre, tack för att vi får stämma in i den bönen. Herre, möt oss just nu. Tack att du ser in i varje människas liv och hjärta och tankar. Tack för att vi får komma till dig. Tack att vi får be till dig om det som ligger nära våra hjärtan, käre Herre. Tack för att du vill vara nära oss så att vi kan få förmedla dig till andra människor, Jesus. Vi längtar efter det. Vi ber, Herre, att du ska göra oss brinnande för att få förmedla ditt ord till människor. Din kärlek till våra medmänniskor, Jesus. Herre, välsigna oss du. Tack för att du välsignar församlingen på ett alldeles särskilt sätt. Herre, du har satt oss här i vår stad att få vara dina vittnen. Herre, jag ber att du ska välsigna på ett härligt sätt i Jesu namn. Känner du att du vill ha personlig förbön, så stanna kvar efter den här delen av gudstjänsten. Och vi får be tillsammans. Vi fortsätter gemenskapen i församlingsvåningen, där vi dricker kaffe tillsammans. Och efter det så ska vi ha församlingsmöte som Maria leder. Och nu tror jag att vi ska resa oss upp och så ska vi sjunga välsignelsen som en avslutning idag. Herren välsigne oss och bevare oss. Välsigne oss och bevare oss. Låt ditt ansikte få lysa över oss. Vänd ditt ansikte till oss och ge oss frid. Gud välsigne er alla. Härligt att få uttala Guds välsignelse. Och det gör jag ifrån mitt hjärta. Gud välsigne er. Och tack ekumeniska orkestern som har skött den här delen av det som är så viktigt i gudstjänsten. Och tack Håkan. Välsignelse från ovan, Gud välsigna dig. Genom livets alla skiften vill han bära dig. I allting som du möter går han nära dig. Med välsignelse från ovan.